Hej! Jocke och Björn här igen. Du, vi var på Ignite för lite tag sedan. Ja. Och då visade du, eller testade du en grej som även filmades faktiskt och lades ut på LinkedIn som såg ganska coolt ut. Du testade så här, det var en traditionell whiteboard som sitter fast på väggen. Sån analog sak med pennor och grejer. Men du var liksom nästan suddig när du körde den där. För man såg igenom dig, det som fanns bakom. Hör du, vad var det där för någonting? Ja, och jag vill direkt säga, det beror inte på någon nattsuddande eller att jag var lite blek som personlighet och så, utan det här är en funktion som heter Windows Content Camera. Okay. Och det är helt enkelt så att du kan ha en kamera. Idag finns det 3 stycken godkända kameror. Jag tror det är någon från Crestron har någon tror jag och Logitech har 2 stycken, bland Brio, en vanlig kamera. De här riktar du mot din whiteboard. Och då känner du av, det här är whiteboarden, blup, så får du upp den som en bild. Om du sen går och ställer och skriver på den, kameran bakom ryggen, så kommer inte kameran se vad du skriver. Nej. Men så fort du flyttar på det så läser den av texten och så lägger den all text på whiteboarden, allt du har ritat, känner den av och lägger det på ett eget lager som hamnar bakom dig. Det är så häftigt, det är lite så här future-aktigt. Så du menar att när man har ett möte med människor där alla kanske inte är i samma rum, för att ett möte är där man befinner sig. Ja. Så ibland så händer det att när man har ett möte så är det någon som säger som ni ser här så har vi, och så har det någon som har ritat och så vidare. Nu är alltså tanken att du har en riktig whiteboard som du kan rita på och alla ser som om man bor i rummet. Ja. Det är bra. Det är supersnyggt och det är riktigt coolt. Sen finns det, vi har pratat lite om en whiteboard-app också som ett alternativ till det här. Men ibland så är det ju så att man vill faktiskt stå och rita på en hedlig whiteboard och man kanske inte... Man måste stå vid en sån whiteboard helt enkelt av olika anledningar. Och då är det här perfekt att kunna dela med det här. Tänk att man har en utbildning kanske, som alla ska se. Om man ska rita upp någon stor presentation om att rita. Då vill man bara kunna streama ut vad man ritar på tavlan på ett snyggt sätt. Just det. Whiteboard-appen är ju mera att man ska jobba tillsammans på det. Ja. Medan den här är mera då kanske för... Det diskuterades att det kommer komma att man på något sätt ska kunna suga in det så att andra ska kunna vara delaktiga i det här. Men det svårigheten blir att det de andra ritar kommer aldrig synas på den analoga whiteboarden i alla fall, så det blir lite inte riktigt samma arbetssätt där. Men Content Camera, Windows Content Camera är en funktion som kommer till Microsoft Teams Room Systems, MTR. Men det är en separat hårdvara som du köper? Det är en separat kamera, det är en liten kamera, den kostar från 1500, tror jag den billigaste kostar 1000 kronor och sånt. Enkel. Men för att kunna använda den så går det inte bara att koppla in den i din PC, utan du måste ha ett Teams Room System. Okay. Typ ett Logitech TAP eller en HP. Jag glömde vad de heter, men HP, Lenovo, Crestron, Logitech, och de har ett Teams Room System. Okay. Och i den kan du koppla in den och då blir det en Content Camera. Då kommer den upp som en sån funktion. Så du måste ha det systemet just nu. Kanske kommer senare att vi kan koppla in direkt i en dator, vem vet. Men har man ett sånt rum, ett Teams Room, Microsoft Teams Room, då kan man ha det här. Det är supercoolt, det är supersnyggt och det är väldigt enkelt. Då säger vi tack för idag. Tack! Tack! Teams!